Varmt välkomna till det här avsnittet. Men vänta, vad var det ni såg i starten av hela klippet här nu? Vad var det för något? Vi ska prata om galor, och inte vilka galor som helst, utan galor som utgår ifrån Göteborg, och närmare bestämt Gustav Adolfs torg, där också den fantastiska byggnaden Börsen ligger. Vad gör vi då här? Jo, här hålls en gala med The Perfect World Foundation varje år. En organisation som arbetar med vilda djur och natur i kris. Jag har fått uppdraget att vara kapellmästare för det musikaliska. Varje år delas det ut ett pris till någon som gjort fina saker inom området. Och i år blir det Kristen Davis. Ja, ni vet, hon från Sex and the City. Tidigare har till exempel David Attenborough och prins Albert av Monaco fått priset. Hur gick den här kvällen till då? Ja, och vad var det för varelse som stod framför ingången? Ja, nu kör vi. Det här är en ganska stor tillställning och det krävs mycket förberedelse, både från mig och andra människor. Och nu ska vi hoppa direkt till Börsen och prata med en av de ansvariga. Jag står här med Karin Funk. Ja. Vad håller du på med? Ja, vad gör jag? Mm. Vad gör jag inte, höll jag på att säga. Mm. Nej, men jag ska ju sjunga på galan då, och så är jag ju musikchef. Vi står ju här mitt i Börsen, ja. Som ni ser den fina salongen här, och musikchef, ja. Vad gör man då som musikchef? Ja, men vad gör man? Jag samordnar musiker och artisterna som ska vara med, och direktkontakt med teknikchefen, och jag har styrt upp allt sånt som har med det att göra. Mm. Och är ju med i organisationen då, The Perfect World Foundation, så att jag står som event. Eventkvinna. Jag tror det står där på hemsidan. Vad härligt. Event people. Jag tycker att ni ska spana in Karin i det hon gör. Jag supportar alltid Karin. Jag tycker att det är jättekul att göra detta tillsammans med dig. Mm. Ja, verkligen. Detsamma. Och ja, tack så mycket. Jag är glad att du är med. Ja. Ja. Jättekul. Och det är med i teamet du är med. Exakt, exakt. Så att vi kämpar på, och så kör vi imorgon, blir det då, va? Imorgon är det. Ja. Idag ska vi bygga, repa, förklart allt. Mm. Vi ses så länge då. Ja, hej då. Vad är då en kapellmästare för någonting? I min roll som kapellmästare så strävar i alla fall jag efter att, ja, först och främst sätta ihop ett band som fungerar tillsammans, men som också fungerar tillsammans med artisterna. Och i det här fallet så är det då en sättning som består av trummor, bas, gitarr och piano. Jag själv spelar piano här. Det är en stråkkvartett som består av då violin 1, violin 2, viola och cello. Och sen är det två personer som körar också. Det är själva bandet. Sen behöver du då ta kontakt med artisterna själva och prata med dem, så att du förstår deras vision i det här projektet. Och artisterna i det här fallet är ju då Tusse, Charlotte Perrelli, Martin Stenmark, Holberg Funk. Och det är superviktigt att de också förstår din vision och vad du kan göra med det här fantastiska bandet som vi har tillgång till. Men då såklart att du förstår vad de strävar efter, vad de vill uttrycka just i det här sammanhanget. Och sen då, när låtarna är bestämda med artisterna, så gäller det för min del att arrangera upp det här, alltså anpassa det för orkestern som vi har. Skriva noter så att alla stämmor får information vad som gäller kring just den separata låten. Och i det här fallet så är det också en långt medley i slutet. Och det är, jag tror det är 12 låtar som ingår det där. Så det gäller det att stråksektionen vet vad de ska göra. Basen vet vad den ska göra, basisten. Körarna vet vad de ska göra. Och där har jag sjungit in som körarna ska köra. Så att de kan härma det och ta med det sen till själva gigget. Det här är en superviktig process, så att alla känner sig trygga och nöjda förhoppningsvis med det som kommer ut från noterna. Så att vi kan sätta ihop det och framföra detta tillsammans med artisterna. Sen finns det en annan väldigt, väldigt viktig roll som kapellmästare som jag tycker är lite underskattad och som glöms bort ibland. Och det är det att du blir också som representant för till exempel tekniken eller för de ansvariga lite längre upp. Alltså, det gäller att du skyddar ditt band. Det här är liksom ditt gäng som du är ansvarig för. Så att du tar parti för dem och leder dem, inte bara internt utan också mot de andra representanterna. Till exempel då de som är ansvariga för hela galan, tekniken, ja, och andra som liksom, där det finns en diskussion fram och tillbaka. Så du tar deras parti, du är liksom lagledare för det här gänget. Det är superviktigt. Sen kan det också vara så här att du har ansvar för att styra upp andra saker vid sidan om i andra lokaler
som kan vara musikaliska grejer men som du inte spelar själv. Till exempel så hade vi ett fantastiskt band som spelade jazz bredvid våran lokal, och där försöker jag hjälpa dem och bara instruera dem att de ska stå på rätt ställe och att de har det gött, att de mår bra, att de vet var maten finns och förutsättningar så att de kan spela fantastiskt, vilket de verkligen, verkligen gjorde. Sånt kan också ingå i den större liksom helheten kring musikaliskt ansvar. Kanske den viktigaste grejen av allt då. Var trevlig, var inkluderande, se människor som du jobbar med. Själva spelningen sen gick jättebra. Alla skötte sig strålande, var superprofessionella. Både musiker och artister kom in och bara levererade och verkligen gav mer än vad de var där för egentligen. Fantastiskt kul att se, och väldigt, väldigt stolt över detta sammanhang, att få vara en del av detta. Ja, vad var det nu som stod utanför lokalen när gästerna kom in? Gillar du innehållet här på kanalen? Prenumerera såklart. Skicka gärna en tumme upp. Vill du ha massa extra hjälp kring din musikproduktion så kan du också bli medlem. Då trycker du här nere på join och så finns det mer information där. Tills nästa gång får ni ha det riktigt, riktigt bra. Men vad var det som stod utanför nu igen? Skönt att den är bakom stängslet ändå, Anton.